Hej och välkomna. Det finns väl inget bättre sätt att börja eller avsluta kan man säga arbetsveckan med att tala om lycka. För nu är det nämligen så att det har kommit en undersökning som FN har gjort faktiskt som visar att Finland återigen är det landet där folk är lyckligast. Det finns en lista som vi kan berätta om här. Sverige kommer i alla fall bland de nordiska länderna som nummer 6. Och jag har nu bjudit in en svensk, vi är 2 svenskar. Mm. Martina Montelius, men så har jag ju också en... Du ser ju väldigt lycklig ut, Mark, när du sitter där borta. Jag är faktiskt i Finland, jag är på Åland för tillfället och jag är lycklig men något konfunderad. För om du säger att Sverige kom på 6:e plats bland de nordiska länderna, hur många nordiska länder finns det egentligen? Ja, det var intressant faktiskt. Ja, men jag kan säga då att du har helt rätt, så här är det. Finland är nummer 1, vi ska visa en lista här, och Island är nummer 2. Och sen är Danmark nummer 3 och sen så kommer Schweiz egentligen emellan och Holland. Och så kommer Sverige på 6:e plats och sen är det Tyskland och så ligger Norge där som nummer 8. Ja, en bra iakttagelse, så många fanns det inte, men Sverige är i alla fall på 6:e och 9 finnar är alltså på världens lyckligaste folk igen. Mm. Kan du förklara varför? Så här var det. För 4 år sedan blev vi första gången utsedda till världens lyckligaste folk. Och jag råkade befinna mig i en bastu i Åbo. Det var så här kallbadsbastu. Och det kom in en kvinna i bastun och så ropade hon att han har hört att Finland är det lyckligaste folket i världen. Och alla blev helt tysta. Och så var det en gubbe med stort grått skägg. Och han sa att det var det jävligaste. Och det var liksom en spontana reaktion på det. Och jag tror han uttryckte det som vi alla kände, att det kan inte vara sant. Därför att det krockar som med vår självbild. Men under de 4 åren som har gått nu så har vi börjat inse att jo, men det är nog så. För vi har allting i Finland. Vi har liksom en jättebra natur. Vi har en känsla av tillhörighet. Det är som de sista 15-20 åren att Finland har börjat öppna upp. Och vi har fått mycket mer fler invandrare som för mer liksom fläktar från resten av världen. Och får oss att känna som en del av världen. Så både att vi har tillhörighet och att vi har liksom stimulans gör att vi är nog de lyckligaste säkert. Men jag ska fråga Martina, vad tror du? För Sverige kommer ju ner på 6:e plats, men finnarna är för 4:e året i rad 1:a. Ja, nej, men jag blir ju glad av det här som Mark säger om självbilden. Ja. För jag tror ju att ett trick för att bli lyckligare är att inte behöva ha en så oerhört lycklig självbild. Alltså jag tror att det drar ner lyckan om man måste på något sätt manifestera inför sig själv och andra att man mår tipptopp. För det tar ju en massa energi. Jag tror att lycka, en av grundförutsättningarna för dem är kanske att man på något sätt har den i fred. Som den där gubben i bastun alltså. Som gubben i bastun. Han kanske var jättelycklig, men han måste inte vara på så bra humör bara för det. Han kan ju vara sur och lycklig, tänker jag. Mark, du nickade, ser det som du håller med. Nej, men jag håller helt med. Alltså, jag tycker att jag som älskar Sverige på alla sätt, men ni har en väldigt stressat förhållande till lycka. Mm-hmm. Och också är man svensk som har föds till ett löfte om att ditt liv ska bli jättelyckat och du ska ha det underbart i alla dina dagar. Och då räcker det med minsta förkylning så blir man lite kränkt. Men i Finland är det ju inte så. Utan i Finland, alltså, vi har lärt oss genom sista seklet att allt som kan gå åt helvete kommer att gå åt helvete. Så vi har en slags beredskap. Nej, men för det var det jag tänkte säga. Jag har gjort lite research och pratat med en Tarja på vår redaktion som säger, född i Finland, uppväxt där. Att det handlar om förväntningar. Om man har haft de krig och det som finländare har genomlevt, så är det inte så höga förväntningar. Och då blir det där med lycka någonting som kommer närmare. Mm, det tror jag är alldeles sant. Jag tänker på min mamma som dog nu förra året. Så hon föddes ju under kriget, 43. Hon hamnade på barnhem rakt av, kom till familj först när hon var 3 år gammal. Och, liksom, och sen hade ett liv som gick upp och ner och fram och tillbaka. Och 2 skilsmässor, en massa män. Och när hon dog nu så hon var på så gott humör. Hon sa att nej, men jag blir bara 76, det är ju tråkigt. Men jag har haft ett sånt
jag har haft ett sånt bra liv, jag har haft ett sånt spännande liv, sa hon liksom där. Och det där jag tänker just att har man så små förväntningar som vi faktiskt föds till i Finland, så då blir ju allting på pluskontot. Men du, Martina, måste man vara lycklig hela tiden då? Nej, men det är det man inte måste, tror jag. Och sen så... Det är ganska bra att vara på sjätte plats, eller? Ja, jag är jättenöjd med Sveriges sjätte plats. Som svensk känner jag mig nöjd. Nej, men sen är det skillnad på den här momentana lyckan som man kan känna ibland, att man har... En väldigt tydlig känsla av att lycka. Men sen ur Marks mammas perspektiv till exempel, när man pratar om ett helt liv, då är det ju inte säkert att man är medveten om när man är lycklig. Alltså, jag kan ju tänka tillbaka på vissa perioder av mitt liv som jag på pappret kan säga var väldigt jävliga perioder, men minnas fler ögonblick av välbefinnande från de perioderna än under såna här privilegierade perioder som man också kan ha ibland när det inte är några stora katastrofer på några veckor. Då kan det hända att det blir lite samma sak som det här med när svenskar ska ha semester och de ska vara så glada hela tiden och så skiljer de sig istället. Att det också kan vara så här, åh, nu har jag inga problem. Hur fan ska jag nu lyckas vara tillräckligt lycklig för det innan jag får problem igen? Och så är man olyckligare än någonsin. Men jag tycker ett ord som jag kan känna ibland, att jag måste, som när jag var väl barn eller ung, när man måste ta ett glädjeskutt, för man bara tycker att livet är så, nu när solen kommer, våren och det där, jag kan bara liksom skutta till. Ja, det kan man ju känna även i ganska dåliga situationer liksom. Ja, att det bara... kommer ett sånt där hopp eller skutt av lycka. Men sen tycker jag förnöjsamhet är ett bra ord. För det är ju inte det här att det är så stora förväntningar på det ordet. Förnöjsamhet är ganska bra, tycker jag. Är det sur? Helt rätt, Malå. Men får jag säga en sak med förnöjsamhet? Jag tycker att det är så samtidssjuka vi har, att vi försöker jaga lycka som om det skulle låta sig fångas på något vis. Liksom. Utan, om man eftersträvar att vara harmonisk, om man eftersträvar att ha någon slags balans där man tar det goda med det onda och tänker att det är ganska bra så här, då tror jag man blir mycket mer mottaglig för de där små korta stunderna av lycka då man vill ta det glädjeskuttet. För lycka är en ganska... kortvarig gäst i sin mest intensiva form. Men det vi kan göra är att liksom försöka sträva efter att vara ganska nöjda. Och då tror jag vi får ögonblick av lycka. Men jag tycker det är lite spännande. Island kommer då som nummer två på den här listan. Och det var någon som sa, men är de verkligen så lyckliga? För att de har haft många problem och brottas med och så vidare. På en ö som är ganska isolerad. Vad tror ni det? Men jag var på Island, eller jag har varit där några gånger. Men en av gångerna jag var där var för att det skulle vara en läsning av en av mina pjäser på ungefär Reykjaviks stadsteatern. Som då är ganska liten förstås, för allting är litet där. Och då träffade jag deras fasta ensemble som också var liten och frågade en skådespelare så här, liksom, ja, nu ska jag vara kvar här i Reykjavik i ett par dagar till. Vad tycker du att jag ska göra? Och då sa han bara... get out of this town. This town is so boring. Do anything. Jump in the water, anything. But be in Reykjavik. Han var så fruktansvärt uttråkad. Och det var tydligen enorma problem med att folk söp skallen i bitar i Reykjavik för att de hade så himla tråkigt. Och sen hamnar de tvåa. Ja, men det kanske är det. Det kanske är lite som med Finland då och Marks beskrivning. Att om man har som grundinställning till sin hemstad så här, get out of this town. Då kanske man börjar uppskatta det lilla i livet. Vad tror du? Jag tror precis det. Jag tror att Island som Finland, att vi är så knutna till vår historia och till vårt sammanhang. Att det i sig ger en mening liksom. Och jag har varit kär på Island i min ungdom och så red vi runt på så här hästar. Det var... romantiskt. Men jag måste säga några saker. Sverige har klättrat på listan sen förra året. Ni låg på sjunde plats och nu är ni på sjätte plats. Och Sverige har gått förbi Norge i år. Vad tänker du? Så jag tänker bara att... jag vet inte riktigt vad jag tänker. Jag blir glad för Sveriges del förstås. Men det är ju små marginaler. Men ändå, Sverige är på väg åt rätt håll. Ja, tillsammans. Vad tänker du, Martin, om det här med förnöjsamhet? För det tycker jag är ett sånt ord som man sällan använder, som är lite lägre grad och lägre förväntan. Förnöjsamhet kan man ju känna när man till exempel är fysiskt frisk. Och det är möjligt att vi har börjat uppskatta det mer i Sverige nu av uppenbara skäl liksom med pandemin eller i hela världen.
Men jag skulle också vilja slå ett slag för att vara lite sur. Och det är för att det har jag nästan aldrig varit. Jag har varit liksom djupt olycklig, jättelycklig, men sällan lite sur. Och jag redde ut det där i någon av mina böcker så här, att det är ett privilegium att vara det. Hur är det? Hur beskriver du sur då? Jo, men för om man är lite sur, det blir man ju inte för att man råkar ut för en tragedi. Det är ju inte så här, den jag älskar dör och då, det blir jag lite sur för. Utan det är mer så här, toalettpappret är slut eller programmet jag skulle kolla på tv blev inställt för att det var någon sport. Är det lite njutningsfullt att vara sur? Ja, men därför att då har man, det är ett privilegium att bara vara lite sur och inte förtvivlad. Mm-hmm. Så om man då har privilegiet att bara vara lite sur, då kan man ju egentligen vara nöjd och glad. Och nästan lycklig att komma på, jag behöver bara vara lite sur. Jag behöver inte liksom undrar vad fan jag ska ta mig till med resten av mitt liv. Jag bara sura lite. Vad säger du? Du leder borta i Åland. Jag tänker bara på vad konsekvenserna blir. För om jag är lite sur, så då vill jag att min surhet ska smitta av sig. Så då behandlar jag min omgivning på ett lite så här pH-surt värde. Men Mark, kan du vara lite sur? Är du lite sur ibland? Det händer att jag blir lite sur ibland. Men jag har fortfarande en grej med det med coronan och lycka. Att det, Tove Jansson skrev en novell som heter Filip Jonkan som älskade katastrofer. Mm. Och det handlar om en Filip Jonkan som går runt och oroar sig för allt som kan hända. Och så ända kommer katastrofen i form av ett oväder. Och då blir hon så glad och nöjd, för nu är den här liksom. Och det är lite samma tror jag att när vi i Finland har haft liksom det här beredskapen på att det, allt kommer att gå åt skogen, så går det åt skogen. Så blir det att ja, vad bra. Och har också då en slags beredskap för det. Men annars är jag helt med dig, Malou. Förnöjsamhet är ett ljuvligt ord. Ja. Det är ett jättejuvligt ord. Det borde lyftas högre bland de svenska orden. Jag tänker lite grann, det är ändå så att lycka och glädje förknippas med ett leende ofta. Nu har vi munskydd i många länder. Mm. Vad tror ni händer? Nu måste man jobba med ögonen. Ja, det måste man. Men sen så sa min äldsta dotter en rolig grej häromdagen. Ja. Som var att när man har träffat någon några gånger och så har den alltid haft munskydd och sen så tar den av sig det. Då får man en rolig överraskning. För det är väldigt mycket man inte ser av hur folk ser ut. Om nästan hela ansiktet är dolt ju. Mm. Så då hinner man göra sig en bild av såna här ögon har den. Och då tror jag att den är, och så får man världens chock när man ser hur den ser ut på riktigt. Och det menade hon var underhållning i sig. Och att man kan glädjas det åt det. Det låter som hon är din dotter. Ja, det blir roligt. Det är också det att vackra människor kan bli fula av munskydd och fula människor kan bli vackra. För folk ser annorlunda ut liksom, så det är en stor utjämnare. Jo, men en del människor har ju otroligt vackra ögon och så missar man det för att de kanske är underbett eller något. Som då är tillräckligt litet för att kunna döljas av ett munskydd. Men då får ju deras ögon en chans att liksom ta över scenen. Jag får ibland säga tusen och en nattögonblick då man ser någon som är så fruktansvärt vacker i munskydd med vackra ögon och saker. Att jag börjar längta efter att få se dens mun. Och så kanske du blir jättebesviken. Jag vet, men det är lite kittlande. Ja, det är kittlande. Det är lite mystik, är det inte det? Jag blev i alla fall både lycklig och förnöjsam att prata med er. Jag måste sluta tyvärr. Men jag har två andra roliga gäster tråkigt. Som väntar. Hej då, och ha det så skönt på Åland. Vad kul att se er. Kött om er. Detsamma, hej då. Och härligt av dig här. Detsamma.